Så jag springer med sin tjej till Sofia. Start med 13, 14, 15 kan alla säga det. I ledningen nu ligger Lilla Enbarn Bella på 33,85. Och på andra plats ligger Janne med Anna på 34,14. Och en tredje plats Anna och Ines på 5-4-38-87. Sofia. 47-48-49, håller sig beredda. Tyvärr blev det en disk där, då missade ett hinder. Ledare i klassen är Victoria och sen på tiden 33-14. Det känns som att det var lite...